barn, det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi göra smaskiga våfflor i lera. Hej Puckins och alla barn, vad roligt. Här hade vi ju massa olika saker. Här har vi ju våffeljärnet som vi ska göra våfflorna i. Så då lägger man lite smet här och där. Jag älskar våfflor. Och här finns det massa roliga saker vi kan ha när vi dekorerar våfflorna. Och på den här ska vi lägga våfflorna. Och här finns det en grej som vi ska spruta ut grädde med. Och så har vi en stekspade om vi vill ha. Och massa lera. Och vad ska vi börja med att göra, Puckins? Jag vill göra våfflorna. Och de ska vara gula. Så vi ska ha gul lera. Precis, så då ska vi börja göra våfflor. Så nu ska vi använda våffeljärnet. Och vi ska göra två stycken våfflor. Så där lägger vi den första. Och så gör vi en till. Vad spännande. Jag tycker det är så roligt att grädda våfflor. Det luktar jättegott. Jag tror de är färdiga. Vi får kolla. Ja, men det ser ut som att de är klara. Då ska vi se om vi får loss dem härifrån. Så då har vi första våfflan. Vilken smaskig våffla. Ja, den blev ju jättebra. Och så ska vi se på den andra här. Ja, den är också färdig. Wow, den ser jättegod ut. Nu vill jag göra två till våfflor. Så vi måste ha ännu mer gul lera. Så nu ska vi göra två till. Så där. Och sen så ska vi stänga våffeljärnet. Det luktar jättegott. Då ska vi se om de är färdiga. De ser ut att vara färdiga, så har vi en till. Och så ska vi kolla på den andra här. Så där, nu är den också färdig. Så då har vi gjort fyra stycken våfflor. Ja, så himla gott. Så vi måste lägga dem här på skärbrädet. Precis. Och vad tycker du vi ska göra sen då? Jag vill ha grädde. Och den ska vara vit. Och vi ska lägga den ovanpå våfflorna. Så vi måste ha vit lera. Då ska vi ta den vita leran och göra lite grädde. Nu ska vi göra grädde. Oj, vad den ser god ut. Då ska vi ta lite till nästa våffla. Jag älskar grädde. Då får vi göra ännu mer grädde. Och så har vi en sista våffla som ska ha lite grädde också. Vad smaskiga våfflorna ser ut. Och nu vill jag ha hallon på våfflorna. Och de ska vara rosa. Okej, då ska vi ta den rosa leran. Och här har vi rosa lera. Då måste vi bara flytta undan lite. Så ska vi se. Och här har vi hallon som vi ska göra. Vi ska göra fyra stycken. Så vi måste göra fyra stycken små bollar. Vad smaskigt. Rosa hallon. Sådär. Så då har vi fyra stycken bollar. Nu ska vi göra hallon. Ja, då har vi gjort ett hallon. Vad gott. Så
då gör vi ett till. Nu har vi gjort två hallon. Och nu har vi gjort tre. Så ska vi göra det sista. Så nu har vi gjort fyra hallon. Då har vi gjort klart alla hallon. Så då måste vi lägga dem på våfflorna. Vad smaskigt. Nu vill jag göra ett bär eller frukt som ser ut som en stjärna. Och det ska vara orange. Okej, då ska vi ta den orangea leran. Så här har vi orange lera. Och då ska vi använda en annan form. Den här, som ser ut som en liten stjärna. Ja, och vi ska göra fyra stycken. Så vi måste göra fyra stycken bollar. Precis. Vilken fin orange färg. Jag tycker om orange. Så då har vi gjort den första lilla stjärnan. Den andra. Den tredje. Och så ska vi göra den sista stjärnan, den fjärde. Så vi har gjort fyra stycken stjärnor. Så nu ska vi bara sätta fast dem på våfflorna. Vad smaskigt. Tycker inte ni att det ser gott ut? Och nu är jag sugen på jordgubbar. Och jag är lite busig, så de ska vara gröna. Okej, då ska vi ta den gröna leran. Och här har vi grön lera. Så ska vi flytta undan lite så där. Och då ska vi använda den här formen. Så vi ska göra fyra stycken gröna jordgubbar. Ja, och egentligen när jordgubbar är gröna så är de inte mogna. Precis. Så då ska vi göra den första jordgubben. Så där. Så vi har gjort en grön jordgubbe. Två gröna jordgubbar. Tre stycken gröna jordgubbar. Och nu ska vi göra den sista jordgubben. Så där. Så nu har vi gjort fyra stycken jordgubbar. Ja, och nu ska vi sätta fast dem på våfflorna. Vad smaskigt. Och nu är jag sugen på blåbär. Och de ska vara blåa. Okej. Då ska vi ta den blå leran. Så vi kan göra blå blåbär. Och här har vi blå lera. Och vi ska göra fyra stycken blåbär. Så här har vi den formen. Och de är ju tre stycken i varje blåbär. Precis. För blåbär är så smått, så man måste göra ett par stycken. Tycker ni om att äta blåbär? Jag älskar blåbär. Och det brukar ju växa så mycket blåbär i skogen. Så här är första blåbäret. Så ska vi göra mera blåbär. Och en till. Vad smaskigt med massa blåbär. Och så ska vi göra det sista. Så nu är alla blåbär färdiga.
färdiga. Och då ska vi sätta fast dem på våfflorna. Precis. Ja, nu är alla våfflor färdiga. Vad smaskigt. Tre gjort en våffla. Två våfflor. Tre våfflor. Och fyra stycken. Så nu ska jag käka upp de här så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då!